sånt här, lilla mamma. Ordna. Pomos piano. Nu är vi här, nu är vi här. Underbart att du är där. Klappa pappa, samma mamma, så de stannar där de är. Och det är din fest, för du är bäst. Du är hos oss, så vi gillar dig mest. Nu är vi här, nu är vi här, nu är vi här. Jag är Pomo, jag är boss, men jag har ju hjälp förstås. Jag har kungen. Leve mig, världens kungligaste tjej. Och vad är hikan? Jag ser det ge. Hikan! Hikan! Ser du hikan någonstans? Hikan är här, hikan är här. Det är alltid samma sak. När de andra dansar framåt står jag stilla längst där bak. Och de äldsta såklart, det är dammråttorna. Smart! Vi har bott här på teater nästan ända frosta. Men viktigast är du. Det är du, ja det är du. Underbara tittarbu. Hallå där, glöm inte bort mig. Jag är spöket Bu. Jag kan se allt som händer, men ingen kan se mig. Ta och sjung med nu! Ja, ja. Nu är vi här, nu är vi här. Underbart att du är där. Klappa pappa, samma mamma, så de stannar där de är. Och det är din fest, för du är bäst. Du är hos oss, så vi gillar dig mest. Nu är vi här, nu är vi här, nu är vi här. Jättebra. Hola chicos, hej. Bu! Oj, oj, hickan, blev du rädd? Förlåt. Jag kan knappt vänta tills det blir showtime. Vad tror du det ska handla om idag? Jag vet inte, för det är hickans tur att bestämma. Pappa Pomo? Ja? Det blir tyvärr ingen jobb idag, för vi ska lära hickan att inte vara så rädd jämt. Ska vi? Ska vi? Ja, hickan, nu skrämmer jag dig igen, okej? Okay? Okej. Okay. Hörrni! Blir du rädd nu med? Ja, lite. Okej, en gång till då. Kungen, nej. Det kan vara farligt. Låt honom vara. Hickan, hur gick det? Det gick bra. Idag är det din tur att välja vad showen ska handla om. Oh, jag skulle vilja åka till en lugn och skön plats. En grön och skön skog. Oh, det låter skönt. Då far vi. Kom då. Du, kungen, fixar du showen under tiden? Aldrig i livet. Nej, jag bara skojar. Jag ska tuta i tuban. En saga. Så glittrande och grann. Visst är det helt på låtsas, men ändå väldigt sann. Hör du vad tyst det är? Bara vinden som blåser i träden. Här är skogen. Är den som du vill ha, hickan? Ja, tack. Väldigt grön och skön och snäll. Plötsligt hörs en sång komma slingrande genom skogen. Vem kan mig hjälpa? Vem kan förstå? Hallå? Vem vågar ensam till supuppan gå? Vem är det som sjunger? La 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 la.
Hallå. La, da, da, da. La, da, da. Oh. När Hickan kommer fram ser han att en liten, liten spindelpojk. Hej, hej. Varför gråter du? För min mamma är fången i den stora surpuppan. Surpuppan? Men varför ringer du inte till polisen då då? Polisen? Mm. Det finns ingen polis i skogen heller. Det finns ingen i skogen som vågar sig till den stora äggen.